I den här genomgången ska vi göra uppgiften. Grafen visar kostnaden för att hyra inlines. Och då har vi grafen, det är den röda linjen här. Och då börjar vi med att läsa av på y-axeln. Vad står det på y-axeln? Jo, på y-axeln har vi kronor, det vill säga en kostnad. Och på x-axeln har vi timmar i tid. Och då är frågan i A. Vilken är den fasta kostnaden? Den fasta kostnaden, det vill säga den fasta kostnaden, det är ju vart den skär y-axeln, alltså där vi har kronor i kostnad, och det ser vi är här. Det vill säga vi har 0, så har vi 40, det vill säga vi har 20 kronor mellan varje ruta här. Så den fasta kostnaden är 20 kronor. Och hur kan vi säga att det är den fasta kostnaden då? Jo, om vi tittar här, där den fasta kostnaden, då har jag ju inte hyrt de här inlinesen någon timme överhuvudtaget. Det vill säga det är 0 timmar där. Därför kan vi säga att det är den fasta kostnaden. C-uppgiften, då ska vi lösa den genom att titta på hur mycket kostar det att hyra inlines i 2 timmar. 2 timmar, vi har timmar här. Det vill säga 2 timmar har vi här. Då går vi upp till vår graf. Och sen så för att se kostnaden så går vi rakt ut och tittar vad den kostar. Och då ser vi att det är mellan 120 till 140 kronor. Det vill säga mitt emellan 120 och 140 kronor är det ju då 130 kronor. Och i D-uppgiften så är frågan hur länge kan man hyra för 160 kronor? Ja, då måste vi gå på kronor eftersom vi vet att det är 160 kronor. Det har vi här. Då går vi ut till vår graf och sen läser vi av på x-axeln eftersom där hittar vi timmar. Och då är det mitt emellan 2 och 3, det vill säga då är det 2 timmar och 30 minuter, det vill säga 2,5 timmar.